Har du flagg nu eller är det bara att köra? Jag kan ta ett stopp bara. Du kan ta något bara vid urflaggan. Thank you.
Och det började ljusa ganska tidigt. Fan, jag var ju rädd jag skulle krama luften nu det där. Åh, herre Jesus. Jag började fundera om jag satte fast den. Jag la den någonstans i tankar.